Den där depprocken var för de få, verkar emon vara för massorna. When I was a young boy, my father took me into the city to see a marching band. This is us as the Black Parade. We wanted some various people in there to give the parade kind of depth. We didn't want a real parade. We wanted something more symbolic. There's a wolf to represent the devil. There is fear, there's regret. There's the patient, that's Mother War. And basically it's just kind of, we wanted an ensemble looking piece to represent kind of the concept and the characters. So that's really what you have going on here. Sjukdom, ångest, tvivel, död. Hur kan ett band som My Chemical Romance vara så populära? När de signerade sin platta i Stockholm för ett tag sedan såg det ut så här. Bandet satt i 5 timmar till varje fan hade fått en autograf. Dagen därpå såg det ut så här utanför konserten. Vad är det som händer här bakom? Vilka är de här? My Chemical Romance fans. Hej, hur länge har du suttit här? 2 dygn. Varför då? För att de är bäst. Vi kom igår. Vi kom igår? Ja. Och, jag är på Horvatsi. I don't speak Swedish. Vi kom från Finland. Vad kallar ni er stil? Typ emo. Emo, fast ja. Är de emo? Vissa är väl, nej, de är fashioncore en del och en del är väl inte det. Alltså det är väl lite blandat. Vad är fashioncore? Men det är typ en klädstil för emotional hardcore-genren, fast det är liksom ingenting med det att göra egentligen. Det är typ svart, typ snedlugg, svarta tajta byxor, smink. I mitten av 80-talet uppstod musikgenren emo-core med band som Fugazi, Rites of Spring, Embrace, Grey Matter med flera. Sen kom första emo-vågen med tvillinggitarrer och allt från viskade låtar till fullt skrik. Så var det dags för hardcore emo. Snabbare, högre, hårdare, enkelspårigt, svårlyssnat. Sedan post-emo, indie-rock. Gillar du straight edge och emo, är det här din genre. Nu regerar post-emo-hardcore. Vi lever i en hård och känslosam tid. Varför gillar ni My Chemical Romance så mycket? De är bra musik. Ja, på grund av musiken. Deras texter är ganska så här. Deras texter är bra. Det känns inte bara om texter som man kan känna igen sig själv i. Ja. De har någonting att säga med sin musik. De säger själva att poängen med deras musik är att de ska få, alltså de ska rädda folks liv. Ifall man mår dåligt till exempel så ger det oss en till anledning till att gå upp imorgon också. Man träffar andra likasinnade människor som man kanske inte skulle träffa annars. De sjunger om döden, de kramas mycket. How are you? Can I have a hug? Yeah. My Chemical Romance bryr sig väldigt mycket om sina fans. Ändå blir emo-tjejen som Kobra hänger efter utan kram i skivsigneringen. Kanske går det bättre vid intervjun. Vi fortsätter hänga på. When I listen to your record, I wonder, is there no hope on a record? Because it's like dark and everything. Right. I think there's a lot of hope.
the difference is, like, back then a band like Joy Division was only listened to by a few people because kind of the world spirit at the time was just different. I think we live in darker times. I think kids today are under a lot more stress for different reasons. The world's a lot more violent. I think we've always known that, though. I think the world grows more violent every year. I'd encourage your smile. Jag tror jag börjar förstå. My Chemical Romance är som en emo-klack. De hejar på de utstötta. Det här med emo. Mycket känsligt. To be referred to as an emo band is, it's not necessarily insulting, as it's, it just doesn't fit. I think we're a rock band. I think we're a rock band that sings about death and life. Are you afraid of dying? I think this record was, it was about facing that fear. And I think I found that I was more afraid of living than I think more people are more afraid of that, of actually living their life the way they want, than actually dying. Thank you. Yeah, of course. Thank you. What is that noise? What is that noise now? What is the wind doing? Nothing again. Nothing.